nu är vi framme i Lysekil där vi ska stanna fram till söndag. Idag är det onsdag. Jag är just nu inne på mamma och pappas rum, för jag har inte fått mitt rum än. Vi håller på att vänta på mina systrar som kommer i en annan bil. Jag vet inte riktigt vad planen är att göra idag. Jag tror mamma ville på någon allsång i någon park. Så vi får se om vi gör det. Men vädret börjar spricka upp nu. Nu börjar det bli lite soligt och blå himmel. Så det känns ju fantastiskt roligt. Men jag tänker att ni får hänga med lite. Jag har inte bestämt mig riktigt hur lång den här vloggen kommer bli. Om det kommer bli alla dagar. Eller om jag bara ska filma lite när jag känner fört. Så vi får se. Men ni får bara hänga med lite vad vi hittar på här. Då hörs vi snart. Precis kommit fram till Smögen. Vi har parkerat, så nu håller vi på att gå till bryggan. Jag har blivit vagnvakt här. Så jag går med vagnen utan bebis idag. Men ja, så nu är vi på väg till bryggan och ska vara där några timmar. Idag har vi varit på Smögen, som ni såg. Och ja, vi var där bara hela dagen. Sen när vi kom hem så har vi bara varit på hotellet. Vi var precis ute nu och åt lite glass. Utöver det har det inte hänt något mer. Och det kommer inte hända något mer ikväll heller. Så vi hörs väl imorgon. Då blir det lite drinkar som ska svepas. Så det blir kul. Men vi hörs igen imorgon, för nu ska jag hugga in i min godispåse. Godnatt! Hallå på er, nu är det dag 3. Och vi har strålande väder utanför. Så idag så är planen att vi ska åka en liten typ så här tågtur här runt hela Lysekil.
Och sen på eftermiddagen ska vi syskon ta en drink och fira min ena syster som fyller på måndag. Och sen ska vi ta en middag sen med resten av familjen. Min outfit idag, kan jag försöka visa, ska se. Så. Just nu har jag på mig, det är ett set. En kjol som går ner, ja, över knäna i alla fall. En söt liten topp till det. Setet kommer från Lovis. Ja, jag vet inte om jag uttalar det, jag skriver det här. Och jag köpte det förra sommaren. Så jag vet inte om det finns kvar. Men nu ska jag kila över till Madde och Alida, där min andra syster Mickis är också. Så ska vi påbörja dagen. Häng med! Thank you.